Schau, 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 hey, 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 hey. Schau, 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 hey, hey. Wap, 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 brr. Schau, schau. Ba, ba, bi, bu, ba. Schau, schau. Ba, ba, bi, bu, ba. God dag allesammans, välkomna hit till Kul på jul. Idag har vi en blå bil i garaget. Volkswagen. Det är för att det är Gurras bil här. Och han har ju då fått en fix idé om att han ska göra det här. Det ska läggas golv. Det ska kopplas bas. Det ska in med slutsteg i hålrum. Ja, det ska du göra. Ja. Vi hänger väl med, va? Är det inte lite gött att lägga lite dansgolv i ett bagageutrymme? Jag har aldrig gjort det. Ja, men det blir snyggt. Jag tror att det kan bli riktigt nice. Ja, nu kör vi. Hur går tankarna? Vi ska föra ner en bit av den här. Ner här någonstans. Just det. Som vi kan skruva slutsteget på. Mm. För jag vill inte bara lägga ner det här någonstans. Nej. Och sen ska plank, eller brädan, eller vad säger man? Den ska skivan. Den ska skruvas här i mitten. Ja. Och sen ska den limmas runt om. Så den blir stum. Ja. Och sen ska den här lilla på skivan då. Ja. Så att det är helt... Så att det är inga kablar. Det kommer bara gå upp två kablar här till baserna. Som sitter kontakten bak på baserna. Och här har vi lådan. Dubbla tior. Oh. Och den här ska stå på golvet som du lägger. Det ska bli så clean som möjligt. Inga kablar. Sen ska vi sätta i lite dioder och grejer. Så det blir snyggt. Gurra, gå all in på den här pärlan alltså. Den här ska ju vara typ... Har du en sån? Vi ska ju börja med typ 55. Då kommer den vara lite för stor. Men det är ja, men det vill man ju ha. Så tar man lite... Lite då, lite... Precis. Närma sig, tror jag. Du vill köra lite i vinkel. Så att vi skruvar den där nere och sen så limmar vi och silikonar den här uppe så att den blir stum och inte vibrerar och håller på. Ah. Den där, den skojar man inte bort, den där funktionen. Snyggt. Ja. Det blir jättebra. Sen när man har kört hela vägen så drar man fingret över det där, vet du, så blir det som en mjuk, fin liten svetsfoga av silikon, typ. Tätt och fint. Om den här lossnar. Vad ska vi göra den här då? Och är ni nyfikna på hur man kopplar in ljud i bil, hur man drar baslåda och hur man kopplar in allt sånt här, så kommer det komma en separat video på det lite senare. Utan vi ska fokusera på golv, så att går och kopplar in steg och det, så klipper vi oss vidare. Då är vi framme vid golvläggningen och går håller på med en liten ståltrådsbit här. För att vi ska följa formen på bilens fjäderbenstorn bak. Det vill säga här inne. Så att då kommer vi forma en ståltråd efter hur den där ser ut. Lägga ståltråden på en träbit och såga träbiten. Typ. Ja. Du kepsen här. Sådär. Nu är vi tillbaka. Är det valnötsgolv eller? Är det det? Eller vad är det för något? Är det Kirstensteigen? Made in Germany. Mm, jag såg det. Laminat. Det är bara något så här, det är det billigaste på Bauhaus som finns. Det kan se mysigt ut. 12 stycken såna här skivor kostade 129 spänn. Och det räcker till två bagageluckor. Det är sjukt ändå. Ja, det är 4 kvadrat alltihopa. Och en sån här inte 4 kvadrat. Det är alltså golv i bagagelucka för 60 spänn typ. Ja. Eftersom det är en halv förpackning per skuff. Det är ändå en... Ja, det är 60 spänn. Det är det.
Är det bra? Den här formen vi ska ha. Mm, nice. Kan vi lägga i en skiva bara så jag får, kan jag få lite feeling? Alltså det är sjukt. Det kommer bli sjukt nice. Ja. Alltså det kommer bli riktigt. Alltså vilket lyft från det här gråa, tråkiga. Ja. Så bara halleluja. Med. Det blir ju lite finlirande för att få till det, men det kommer bli riktigt bra. Så kommer jag få fina ur den här, så att den går att trycka. Härifrån ser det ut som att den är dikt emot. Ja, det är en liten bit kvar. Ja. Jaja. Gurra jobbar på bra här och vi är på sista biten. Sen blir det lite passformande, lite finlirande och sen kan man lägga en list runt hela sen för att få en superfin finish så att allting som linear upp as nice. Och när golvet är på plats då ska lådan in, så att vi är på sista brädan här. Mm. Alltså kolla här, titta i displayen här, vad fint det är. Mm. Snyggt! Han ska av. Eller nej, han ska inte av. Han ska av ännu mer i hörnet. Nu har vi kommit en bra bit här, Gurra. Ja. Golvet är på plats. Ser riktigt bra ut. Ja. Så bara finjusterar man sen och lägger lite lister i kanterna. Och nu är ju de här, va? Du kan, ja, exakt. De ska ju hängas upp. Vi kör lite multibond då. Mm. Multibondage! Det ska vi göra här. Ja, du kan du med en hand? Ja. Vad fint ska det vara. Mm. Det blir riktigt dansbandsgolv här inne alltså. Jag har inte. Alltså bara så att den hinner här då. Lyser ändå lite rött igenom den. Ja, sen blir det perfekt när det är stenhårt sen. Det blir ju bra. Så får den härda där och så får du bara ta loss tejpen försiktigt sen. Mm. Kör vi den här bad boy. Jag sänkte ljuset lite nu. Nu ser man hur fint det lyser. Det reflekterar sig i gasloggan. Alla kommer bara hörs gas alfa och sen när de väl hör hur du spelar, de kommer bara... Blir det andra bullar? Oj. Sådär då, då var dansgolvet lagt. Sådär då, då har Gurra golv i bilen. Tur det va? Då är det sista golvet lagt, så att säga. Golv på plats, baslåda på plats, neoner på plats, eller LED kanske man säger. Och det är dags att runda av nu. Min mage är hungrig. Så vi ska dra och käka. Vi ses igen varje måndag, varje fredag, 15.00. Hej då!